Så det gör, vet du, fantastiskt, va? Mycket trevligt. Klagar du? Det är bara en ny kolring här, sen är det lugnt. Jag ser att Malm har varit och spacklat lite på den där kolringen. Malm har inte spacklat. Malm har tagit denna där alla andra tar sina grejer ur Håkans hylla. Jag skulle bara värma mig lite. Tom, kaffe. Kaffe, Tom. Kaffe. Ja, ja. Varför inte hot kaffe? Coffee. Varför inte kaffe? Är det Håkan? Det är du som har det ljudet. Ja. Det finns ingen musik. Titta i sånt, jo. Så ungdomarna. Det, jag är inte ungdom längre. Jag det finns inte dansas, den ska jävla hållas undan! Dansar ni två, tack! Helvete!